År ut och år in kommer våren. Jag tröttnar aldrig på att lära mig på nytt om hur Gud ger liv om och om igen. Jag upplever en aning av det gudomliga i naturens växtkraft och i livsenergin. Kristi himmelsfärdsdagen, den handlar om hur Jesus lämnar denna värld. Berättelsen att han stiger upp till himlen, den lär oss att vi inte möter Jesus begränsad till det jordiska. Han är inte bunden till sin historiska kropp. Inte heller är han begränsad till det som vi kanske ser som det uttalat religiösa. Vi möter samma Jesus Kristus i skapelsen, i gemenskapen, i kärleken, arbete och andra erfarenheter av livet. Gud andas sin kärlek i allt och genom allt. Gud är inte heller begränsad till vackra dagar. Gud är lika nära i alla sorters dagar, vare sig de är präglade av ensamhet, oro eller mörker, liksom i ljuset och värmen. Välkommen att fira Kristi himmelsfärd i en kyrka nära dig. Gud är nära dig.